bam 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 bam. Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Med mig är det sjukt bra. Idag så ska vi öppna juni glossyboxen. Först får vi den här. Det är en... som ser ut så här. Sen fick vi den här. Pensel. Eller en borste. Som ser ut så här. Nice, mjuk och skön. Så fick vi den här. Vet inte exakt vad det är för något, men det är någon grej. Någon face-olja. Ansiktsolja typ. Någon slags ansiktsolja. Väck huden till liv och avlägsna varsamt döda hudceller. Den silikonbaserade skrubborsten. Okej. Okay. En skrubborste. Åh! Som ser ut så här. Och sen fick vi en ansiktsmask. Peel off ansiktsmask. Som ser ut så här. Nice. Och sen fick vi också Always bindor. Nice. Fick vi. Och det var allt för denna glossybox. Jag hoppas ni tyckte om den här glossyboxen. Lämna gärna en tumme upp. Kommentera vad ni vill se för mer videos. Och ja, kommentera helt enkelt. Och glöm inte att prenumerera. Och tumma upp den här videon. Så hörs vi i nästa video. Puss, hej!